Tja, då är det ölunboxing i slutet på december, så att det här blir julölen alltså. Så vad har jag beställt inför jul? Jag har beställt en Leffe Brune. En trevlig belgisk fet flaska som, det är bra att ha en sån. Jag har beställt någonting. What the fuck, vad är det här? Ja, det är en belgisk trippel. Jag vet inte ens vad jag har beställt alltså. En belgisk trippel. På 8,5%. Grön flaska, vet du fan. Ja, det är en belgisk trippel i alla fall. Hoppas att den är god. Ja, det ser roligt ut. Bara stora jävlar här. Sen har vi en Anostec. Anostec, IPA. Anostec från Frankrike som jag blev intresserad efter att jag drack deras Chateau eller vad den heter. Så, tre stora fina flaskor. Det är bara stora flaskor nu. En till Anostec, fast deras Neipa, tror jag. Verdant IPA. Ja, de har gjort en egen variant av... Ja, New England IPA. De har gjort en New England IPA, så jävligt trevligt. Ska testas. Stänger du av internet? Ja, jag tror att internet är avstängt. Och sen en till belgisk öl. Ni ser, jag har gått över helt till Belgien. Jag har blivit en riktigt Belgien fan. Vad har vi här? Orval. En Trappist Ale. Orval. Och det är en ljus, tror jag. En ljus öl. Mm. Orval. Westmalle Trappist dubbel. Och det är så fina flaskor, vet du. Det är en sån där penisring runt här. Det är trevligt. Här har vi en till Trappist, Rochefort. Det är många av de här har jag inte ens testat och jag har precis kommit in i de här belgiska ölen. Jag vet att de är dunder så jag måste ju testa dem. Och sen har jag ju såklart köpt någon Neipa, det måste man ju göra. Men jag var tvungen att köpa två av allt. Så tog jag någonting som jag tror är nice och det är från Garage Beer Company och det här är deras elefant. Nej, det är en tipa, Lagostera. Såna, två sådana tipor. Så, det var allt. Det var ett snabbt liten klipp så där. Det här, jag släpper väl klippet på juldagen eller julafton. Och det är väldigt ojulig unboxing, men så blir det. Jag är ganska simpel helt enkelt. Ja, det var allt. Vi ses efter jul, tror jag. För jag kommer jobba nu ett tag, 3 nätter. Sen så kör jag igång och dricker de här. Sen är man ledig fram till nyårsafton och... Kan man dricka ett par goda bira. Ja, det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Vi ses. Ha det bra. Hej då.